Tja allihopa och varmt välkommen till en ny video här på min YouTube-kanal. Ja, det blir en ny video här på kanalen som vanligt. Där jag ska skicka iväg en ny hälsning här på kanalen. Jag ska faktiskt, bli en liten sen hälsning. Jag såg att han skrev här för 2 dagar sedan. Men jag ber om ursäkt, så att jag inte så. Jag läser inte kommentarer så jätteofta, men jag försöker så gott jag kan. Men, jag ska hälsa från Jonathan Holmsen till din vän Jimbo, jag hoppas att du mår bra och ni brukar kolla på mina videos tillsammans och det uppskattas väldigt mycket. Det är nice, så att här har du en hälsning med dig. Jag hoppas att du mår bra och att du har en fantastiskt trevlig sommar. Njut nu riktigt ut och bada mycket glass och sånt och häng med dina vänner och kompisar och sånt så. Och ät mycket grillad mat för det är gött. Men det där blir min hälsning från dig från Skåne. Jag hoppas att du blir glad. Och som sagt ber om ursäkt för den sena hälsningen. Men ja, du fick den i alla fall nu. Men det här var en familjevideo. Glöm att likea, kommentera, prenumerera. Så syns vi i nästa video. Tja.